Nu möter Samo! Jag orkar inte möta Samo, det äckligaste någonsin. Man vet att han är läskig. Han är läskig alltså, han poppar flash i höger vänster. Alltså han skjuter innan han pikar ut. Och så ja men typ alltså. Nick. En uppe. Jesus. Och en bak. Oh my god. Oh my god. Nej, jag missade. Oh, det kan inte bli crazy. Oh my god. Sleep, kom du sleep. Nej, va? What the hell is this? Okay, you can kill me. Nej, fan. Kan inte jag få pröva kniva? Jag har aldrig knivat. Ja, det var snyggt. Ja, titta på det här. Nej. Tack. Ja.